Okej, så vi har 3 kort. Fail. Så, du måste klippa. Ja. Du måste klippa. Så vi har det här kortet. Det här kortet. Och det här kortet. Allt du behöver göra, det är hålla koll på det här kortet. Så ligger det här underst. Alltså måste rutereset vara överst. Det här kortet. Om det inte ligger överst i mitten, överst och underst, alltså måste vara i mitten. Men det är också klöverreset. Så först ska jag ha tre klöverres. Men rutereset ligger här underst. Det ligger även överst. Och ligger även i mitten. Så vi har det här kortet. Det här kortet. Och det här kortet. Men så tricket är att ha lite av det där. Lite av det där. Och inte så mycket av det där.